Tjena, Micke Bellon här. Idag är jag på Enduro SM i Uppsala och just nu är jag på specialprov 2 som de kallar Wicksell Track. Det är familjen Wicksells privata bana. Så man kan gissa att Wicksell har lite fördel idag. Han kör på sin hemmabana Rörken och ett prov går på hans familjs privata bana. Så det ska bli kul att se honom här idag. Jag pratade med någon som bor här eller någon i hans familj alldeles nyss och de sa att det finns några dubbelhopp här som Jocke Ljunggren inte rekommenderar att man dubblade i, men Wicksell gör ju tydligen det. Så det ska bli intressant att se. Jag tänkte försöka få med det på film. Specialprov 1 var bara massa stubbåker, så det tyckte inte jag verkade så intressant att filma, så jag stack ut till 2:an direkt. Sen sticker jag till 3:an och 4:an efter det. Jag hoppar över 1:an helt, tror jag. Om det inte har skett några omkörningar på SP1 så borde de som kommer alldeles strax vara Micke Persson, Joakim Grelsson, Oskar Ljungström, Filip Bengtsson, Filip Bang alltså. Sen kommer Jimmy Wicksell och efter det Lukas Vågberg. Och han har väl chans att vinna hela sin klass idag om jag har förstått rätt. Sen efter det kommer David Kadestam. Och sen har vi Eddie Karlsson och han brukar väl också vara rätt bra på att hoppa. Så jag ska försöka få med alla de riktigt snabba i hoppen här borta. Och de borde väl vara här vilken minut som helst. Här hade vi Micke Persson.
väldigt fin bana det här.
precis i spåret. Thank you.
Så här ser det ut när de kör. Varför han fastnar är för att den här gluggen här, den är ju smalare än vad ett däck är. Men det är knappt att jag får ner min förstövel här. De flesta hoppar ju på stenen där. Eller kör in den här. Jag har faktiskt inte sett någon göra det, men det är ju spår här, så någon borde ha gjort det, och det spåret är betydligt enklare. Yttern är ju de här stenbundningarna. Men kanske är mest naturligt att åka på yttern här. Och då hamnar man ner där, sen är det svårt att ångra sig. Kommer mycket Persson?
Snabba kört. Eller ja, alla snabba. Alla här körde ganska snabbt. Men Elit har kört och bredd tror jag. Men det borde komma lite mer förare snart. Men jag är ute och letar efter mina glasögon. Jag har precis hittat dem. Och de ser fan ut och har klarat sig. Trots att de ligger mitt i spåret. Det hade inte varit hela världen om de gått sönder, för det är bara typ 30 kronors ÖB-glasögon. Jag behöver dem bara... Ja, det är läsglasögon. Jag behöver dem bara när jag står och mixtrar med inställningarna i kameran. Typ. Då har jag lite svårt att se vad det står i displayen. Men det var ju tur att jag hittade dem. Det trodde jag faktiskt inte.
ryggsäcksåkare tror jag, som ska hjälpa sin kompis. Amen. Det där var sträcka 3 som sagt. Och nu är jag på väg därifrån till sträcka 4 på Rörken. De där backarna var ju lite roliga så jag var tvungen att stå kvar där ett tag. Och sen slutade det faktiskt regna. Eller började regna betydligt mycket mindre än det gjorde där ett tag. Så då tyckte jag man kunde stanna. Men det här måste vara... Jag skulle gissa att det här är den kortaste sträckan, för jag gick ett helt varv och den kändes väldigt, väldigt kort. Så då jag brukar alltid gå banan baklänges, men det är sällan jag hinner ett helt varv. Men nu gick jag runt ganska fort som sagt, så inte så spännande att gå och filma på samma platser igen. Så nu ska jag dricka lite kaffe och sen åker jag till Rörken. Ja, det gick skit, men det började väl halvt ordna upp sig. Ja. Än bara bita ihop. Ja. Ja, just det där nu. Fan vad bra. Ja. Smidigt som fan. Väldigt. Yeah.
Thank you.
Nej.